Det är han själv som har skickat in detta ponny att han ska upp på topp, Pontus Jansson. Respekt har vi mot Tyskland, men däremot gäller det att våga. Långa bollar är bra, jag håller med Börje. Han är klok man. Ja, det vet jag inte om jag håller med. Ja, det är snällt.